Så ska jag rita grafen till den här kurvan. Och så ska jag bestämma kurvans lutning i punkten 4.2. Så jag tittar på den här punkten och så ser jag att x-värdet för den här punkten är 4. Det är den jag är intresserad av. För det jag ska beräkna är alltså f'4 grafiskt med hjälp av miniräknaren. Så då slår jag alternativ 5 för graf. Och så sen så skriver jag roten u och så skriver jag ett X där. Så. Och så sen så ska jag ha X-värdet 4 så då går jag på V-window sådär och så ställer jag in så att jag har med 4, 0 till 5. Det verkar ju funka. Och så sen så går jag bara tillbaks och väljer draw. Y-axeln den justerar jag efteråt genom att trycka F2 här för zoom och välja auto. Sådär, så då får jag kurvan uppritad på ett bättre sätt då i fönstret. Sedan så vill jag tracera den här kurvan så att jag får där hårkorset. Och så sen så vill jag veta lutningen när x är lika med 4. så skriver jag in 4 där. Och då ser jag att x är lika med 0,25 och det är detsamma som derivatans värde alltså 0,25.